Mumunes masse, sjeks. Upp i en äppeltraj satt ett traj småfugler och burrade upp sig så det vart mest kringlugger. Mumun kågade som dem och sagde. Fomna och ruve vatit av jätt och dem där waskum idag, eldest läder för svält i er med sig det så kolt. Mas kågade om Mumun och edda och era saja. Vi så, furum har han dem för lite stilla, itse. Dem har han gett upp. Det var precis hos Mumun edda första edan, fast hon dog dit även han sagde. Och du, Mas, du har gett mättan dig in, du, och att bli småfugna. Eller ska du få min mita, Gerard? Bara så du vet det, sagt Mumun och såg allt ljåd bestämd. Mest det kom allt om vän, så kom ett en kall upp till bokam min en snöreku framåna sig. Mas två vän tror kajts och slysa in under stuv. God morgon, Mumun, sagt kallen. I guld kom och jag upp dig lite, min snöm. I tråd mest du har attrumsnin, men du har den fullt tag dig åt, säger jag. Men nu fräck du ir, Alfred, så kom bjug mig. Ire ditt gräs är det uka väder amme. Kolt iret och snöstad sin olstas. Jag har bara ett emot i ninjen, så far jag in och sät en kaffepannu, så bälle du kom in och få dig en kapp både och ett lidun, sagt Mumun. Mest Mumun ullgå innat, började han kåga ett masse, men han hade gämt sig någon annan. Nu visit Mumun en mass vild vajsi för någon månkunnugum, och för dör så tagg då. Han därför kom fram bara Alfrida Ferid, tänkte han. Men med så han tejpte upp dörren så stals mass in firion, och Alfrid vart nog inte varje om dö. Men gud, jag upp sig upp kattfärder är dyr jag rått för, sagde Alfrid. Snästan kom inom dörren. Men jag vart nog inte varje en gång katt, inte. Anna föll du muck och duver, sagt Mumun. Sen skäppade och råde bader. Massa duppade upp i kuvograset och bo tills nu åt så sin postlinskatt tyckte nog inte dag var nog läad. Men han var fangen Mumun lusse dit var och han var där. Hon var nog inte så dum varje dag min i sin jäkelinje.